Lektion 1. Shoppingval. I centrum finns allt jag behöver för shopping. Det låter jättebra. Vilka typer av butiker tycker du om att besöka? Det finns unika butiker, bokhandlar och till och med marknader med hantverksmässig mat. Jag älskar lokala butiker. De har ofta så intressanta varor. Ja. Du kan hitta unika föremål som du inte kan hitta online. Det är sant. Men jag brukar köpa online för enkelhetens skull. Online-shopping är verkligen bekvämt, särskilt med hektiska scheman. Ja. Men ibland saknar jag upplevelsen av att titta igenom butiker. Jag förstår. Det är något speciellt med att fysiskt se och röra vid produkter. Precis. Dessutom kan du ofta hitta vänlig personal som kan hjälpa dig. Det är en trevlig aspekt av att handla personligen. Det gör upplevelsen roligare. Känner du dig någonsin överväldigad av valmöjligheter när du handlar i stan? Ibland. Med så många alternativ kan det vara svårt att bestämma sig. Jag håller med. Jag gör ofta en lista innan jag går och handlar för att hålla fokus. Det låter som en smart strategi. Det hjälper till att undvika impulsköp. Ja. Och det sparar tid, vilket alltid är en bonus. Så, tycker du att vi borde utforska fler lokala butiker tillsammans? Absolut. Det ska bli kul att upptäcka nya platser och stödja lokala företag. Toppen. Låt oss planera en shoppingdag snart. Lektion 2. Fördelarna med solenergi. Jag har hört att solpaneler till och med kan generera överskottsenergi. Ja, det är sant. Det är en imponerande egenskap hos solenergitekniken. Hur fungerar det egentligen? När solpaneler samlar in mer solljus än du behöver kan de skicka tillbaka överskottselen till elnätet. Så, på sätt och vis, kan husägare tjäna pengar på sina solpaneler. Precis. Det kallas nettomätning. Det låter dig få kredit för den överskottsenergi du producerar. Det låter som en smart investering. Är det många hushåll som använder solpaneler? Ja. Fler och fler människor byter till förnybar energi. Jag förstår varför. Det minskar elkostnaderna och gynnar miljön. Absolut. Dessutom minskar det beroendet av fossila bränslen. Har du funderat på att installera solpaneler på ditt hus? Jag har funderat på det. De långsiktiga besparingarna är ganska lockande. Hur är det med den initiala kostnaden? Är det dyrt att installera dem? Det kan vara det, men det finns ofta incitament och skattelättnader tillgängliga. Det gör det mer lättillgängligt. Jag borde undersöka alternativen i vårt område. Ja. Det är värt att undersöka. Många företag erbjuder även finansieringsplaner. Jag uppskattar dina insikter. Solenergi verkar vara en lysande lösning. Det är det verkligen.
Att använda förnybar energi kan leda till en mer hållbar framtid. Låt oss uppmuntra andra att också överväga solenergi. Lektion 3. Idéer för hälsosamma mellanmål. Har du någonsin funderat på hur hälsosamt snacks faktiskt kan vara? Absolut. Jag har upptäckt att nötter är ett utmärkt val. De är näringsrika och ganska mättande. Nötter är underbara. Vilken sort föredrar du? Jag tycker allra mest om mandlar. De är fulla av vitaminer och mineraler. Jag måste hålla med. Mandlar är utsökta. Har du någonsin provat dem med yoghurt? Det har jag. Det skapar en fantastisk kombination av smaker och texturer. Det låter gott. Hur är det med färsk frukt? Färska frukter är ett utmärkt tillskott. De ger en naturlig sötma till alla mellanmål. Jag kan tänka mig att det skulle vara en njutning att kombinera yoghurt med bär. Ja, det är det. Yoghurtens syrlighet kompletterar bärens sötma perfekt. Vad sägs om att tillsätta lite nötter i den blandningen? Det skulle lyfta snackset ytterligare. Ett krispigt inslag är alltid gott. Jag älskar hur mångsidiga dessa snacks kan vara. Ja, man kan mixa och matcha för att skapa något nytt varje gång. Har du experimenterat med olika frukter och nötter? Det har jag. Jag gjorde en gång en parfait med lager av yoghurt, mango och valnötter. Det låter utsökt. Det måste jag prova snart. Det borde du. Det är både uppfriskande och tillfredsställande. När tycker du att det är bäst att ta ett hälsosamt mellanmål? När som helst, egentligen. Mitt på eftermiddagen är perfekt för att hålla energinivåerna uppe. Jag håller helt med. Hälsosamma mellanmål ökar definitivt produktiviteten. Precis. Det är en win-win situation för både hälsa och smak. Jag kommer definitivt att införliva fler av dessa snacks i min kost. Lektion 4. Reservatinsdilemmat. Jag har bestämt mig för att bo på Hotell La Charminte under min kommande resa. Det låter härligt. När planerar du att komma? Jag kommer nästa fredag. Kan du boka åt mig? Självklart. Hur många nätter kommer du att stanna? Jag tänker stanna i 3 nätter. Jag hoppas att det inte är ett problem. Inte alls. Föredrar du en specifik typ av rum? Jag skulle uppskatta ett rum med fin utsikt. Kanske med havsutsikt. Det är ett utmärkt val. Jag ska se till att be dig om det. Tack. Jag skulle vara väldigt tacksam om du kunde hantera detta. Varsågod. Jag tar hand om det direkt. Vad händer om de inte har tillgänglighet? Jag ska kolla alternativ i närheten, för säkerhets skull. Jag uppskattar din flit. Det är lugnande att veta att jag har din hjälp. Jag tycker om att hjälpa dig. Det får mig att känna mig viktig.
Du är verkligen viktig. Jag skulle inte klara det här utan dig. Du är så snäll. Jag kommer att hålla dig uppdaterad om bokningsstatusen. Snälla, gör det. Jag ser fram emot den här resan. Det kommer att bli ett äventyr. Har du några andra planer medan du är där? Jag hoppas kunna utforska lokala sevärdheter och njuta av utsökt mat. Det låter fantastiskt. Du måste prova skaldjuren där. De är kända för att vara exceptionella. Jag ska ta dina råd. Tack för dina förslag. Lektion 5. Roddarvet. Har du någonsin funderat på hur rodd blev en framstående sport i Kanada? Jag har tänkt på det. Det verkar ganska spännande, eller hur? Ja, det började med de engelska traditioner som nybyggarna förde med sig. Det låter rimligt. Rodd måste ha varit ett sätt att få kontakt med sitt hemland. Absolut. De tidiga kanadensarna omfamnade det och gjorde det till en viktig del av sin sportkultur. Jag kan föreställa mig dem tävla på sjöarna, fulla av entusiasm och anda. Ja, och kamratskapet bland roddare måste ha varit något speciellt. Jag kan föreställa mig dem heja på varandra. Det måste ha varit en riktig syn. Och tänk er tävlingarna. De måste ha dragit stora folkmassor. Spänningen under tävlingarna måste verkligen ha varit smittsam. Det är fascinerande hur en sport kan förena människor, även från olika kulturer. Precis. Rodd blev en bro mellan traditioner och nya början. Och låt oss inte glömma inflytandet från roddklubbar som växte fram överallt. Dessa klubbar måste ha spelat en betydande roll i att främja sporten. Ja, de erbjöd en gemenskap för entusiaster att samlas och tävla. Jag undrar om någon av de där ursprungliga klubbarna fortfarande finns kvar idag. Vissa gör det. De har en rik historia och fortsätter att främja sporten. Vad fantastiskt att sådana traditioner lever vidare över tid. Det är det verkligen. Rodd är fortfarande ett bevis på uthållighetens och enighetens anda. Jag håller med. Det är anmärkningsvärt hur en enkel båt kan bära på ett sådant arv. Det är verkligen ett arv värt att fira, både i Kanada och utanför. Lektion 6. Antika teorier. Har du någonsin tänkt på hur många idéer som har sitt ursprung i antikens Grekland? Absolut. Deras bidrag till vetenskap och filosofi är anmärkningsvärda. En teori, i synnerhet, förändrade hur vi förstår världen. Syftar du på grundämnesläran? Precis. Det populariserades först av en antik grekisk vetenskapsman. Den vetenskapsmannen var Empedokles, eller hur? Ja, han föreslog att allting är gjort av 4 element: jord, vatten, luft och eld. Det är fascinerande hur dessa idéer lade grunden för modern vetenskap. Ja, verkligen. Hans teori verkar förenklad med dagens mått mätt. Ändå var det revolutionerande för sin tid. Tänk dig att diskutera sådana koncept utan modern teknik.
Jag kan bara föreställa mig vilka diskussioner de måste ha haft. De var förmodligen ganska passionerade. Vetenskap var ett mysterium på den tiden. Absolut. Varje upptäckt måste ha känts monumental. Vad tror du inspirerade Empedokles att utveckla sin teori? Nyfikenhet, tror jag. Han försökte förklara världen omkring sig. Nyfikenhet är en kraftfull motivator. Den driver innovation. Ja, det gör det. Utan sådana tänkare skulle vi inte vara där vi är idag. Sant. Deras idéer banade väg för framtida forskare. Det är otroligt hur kunskap byggs upp med tiden. Varje generation lär sig av det förflutna. Och det är det som gör vetenskapen så spännande. Jag undrar vilka moderna teorier som kommer att betraktas som gamla i framtiden. Det är en spännande tanke. Kunskapscykeln fortsätter. Ja, sannoliken. Vi står på jättars axlar. Lektion 7. Musikens magi. Jag måste säga att gitarren låter riktigt cool. Det gör det verkligen. Musiken skapar en så underbar stämning. Jag tycker det är fantastiskt hur mångsidig gitarren kan vara. Absolut. Den kan spela allt från klassisk musik till rockmusik. Har du någonsin provat att spela gitarr själv? Jag har försökt. Men mina färdigheter är fortfarande ganska grundläggande. Det är en bra början. Alla börjar någonstans. Du har rätt. Jag beundrar de som kan spela vackert. Det kräver övning, men det är otroligt givande. Jag kan tänka mig. Vilken typ av musik tycker du om att spela? Jag tycker om att spela folkmusik. Det har en fin berättande dimension. Det låter fascinerande. Jag skulle gärna höra dig spela någon gång. Jag skulle gärna spela för dig. Det skulle vara en rolig upplevelse. Jag kan bara föreställa mig. Skriver du också dina egna låtar? Jag skriver ibland texter. Att komponera melodier är dock mer utmanande. Det är förståeligt. Att skriva musik är en konstform i sig. Det är det verkligen. Har du någon favoritlåt med en gitarr i huvudrollen? Jag älskar Blackbird av The Beatles. Gitarrspelet är helt enkelt förtrollande. Det där är en klassiker. Melodin stannar kvar långt efter att den är slut. Ja, musik har verkligen ett magiskt sätt att sammanföra människor. Jag håller med. Det kan väcka så starka känslor hos alla. Det är en av anledningarna till att jag älskar musik så mycket. Musik berikar verkligen våra liv på så många sätt. Lektion 8. Värdet av vänskap. Har ni någonsin insett hur viktigt det är att stötta varandra? Det betyder verkligen mycket. Vänskap handlar om att finnas där för varandra. Precis. Jag tycker att råd är en av de bästa gåvorna vi kan ge.
Jag håller med. Ett bra råd kan förändra allt. Det är skönt att veta att man kan lita på vänner i svåra tider. Ja, det gör att utmaningar känns mindre skrämmande. Eller hur? Ja, det är otroligt lugnande att veta att någon står bakom en. Och ibland är allt vi behöver ett lyssnande öra. Absolut. Ibland behöver vi bara få utlopp för vår frustration. Jag förstår helt. Det känns bra att dela våra tankar. Och det hjälper att få perspektiv från någon annan. Det är sant. Vänner kan ge oss insikter som vi kanske inte ser själva. Har du någonsin fått råd som verkligen förändrat ditt liv? Det har jag. En vän sa en gång till mig att jag skulle omfamna mina passioner fullt ut. Det är ett fantastiskt råd. Att följa passioner kan leda till lycka. Ja, och jag har sedan dess utan att tveka följt mina intressen. Det är fantastiskt hur några vänliga ord kan motivera oss. Ja, det är kraften i vänskap och stöd. Jag värdesätter vår vänskap. Den är ovärderlig. Jag känner likadant. Det är skönt att veta att vi är i det här tillsammans. Nu väntar många fler stunder av stöd och skratt. Lektion 9. Att välja den perfekta vistelsen. Jag har hört att det finns flera mysiga bed and breakfasts att välja mellan. Ja, och de bjuder ofta på en charmig atmosfär. Det är sant. Ett bed and breakfast kan kännas som ett hem hemifrån. Precis. De personliga detaljerna gör hela skillnaden. Har du någonsin bott på ett bed and breakfast? Det har jag. Frukostutbudet var utsökt. Vad serverade det? De hade hembakade bakverk och färsk frukt. Det var en festmåltid. Det låter himmelskt. Boutique Hotel kan också vara ganska charmiga. Ja, visst. De har ofta unika designer och teman. Jag gillar den karaktär som Boutique Hotel erbjuder. De har verkligen en distinkt känsla. Föredrar du den ena framför den andra? Jag tror det beror på humöret. Ibland längtar jag efter intimiteten på ett bed and breakfast. Jag förstår. Andra gånger är lyxen på ett Boutique Hotel lockande. Absolut. Båda alternativen har sin egen charm. Har du hittat några specifika platser du funderar på? Det finns ett härligt bed and breakfast med vackra trädgårdar. Det låter underbart. En trädgårdsutsikt skulle vara så avkopplande. Ja, det skulle vara perfekt att smutta på morgonkaffet med. Och hur är det med boutiquehotellet? Det finns en med en takterrass som erbjuder fantastisk utsikt över staden. Det är ett fantastiskt alternativ. Solnedgången därifrån måste vara hisnande. Jag kan bara föreställa mig. Det skulle vara en perfekt bakgrund för en romantisk kväll. Oavsett vilket du väljer är jag säker på att det kommer att bli en minnesvärd upplevelse. Jag håller med.
Båda ställena låter som att de skulle erbjuda en härlig vistelse. Lektion 10. Att förstå korruption. Har du märkt hur korruption verkar vara ett ständigt återkommande problem i många samhällen? Ja, det är tyvärr rimligt. Människor kräver ofta mer än de är villiga att arbeta för. Precis. Det skapar en cykel som är svår att bryta. Många individer känner sig berättigade till genvägar, eller hur? Det gör det. Det är frustrerande att se hur detta påverkar förtroendet för institutioner. Förtroende är avgörande för ett hälsosamt samhälle. Utan det lider allt. Jag undrar varför vissa människor väljer korruption framför integritet. Ibland handlar det om överlevnad. Människor kan känna sig desperata. Det är en giltig poäng. Ekonomiska påtryckningar kan leda till dåliga val. Ja, och jag tror att utbildning spelar en viktig roll i detta. Håller med. Att utbilda människor om etik kan skapa ett ärligare samhälle. Det är viktigt att främja värderingar från ung ålder. Hur kan vi uppmuntra människor att avvisa korrupta metoder? Öppna diskussioner om konsekvenserna av korruption skulle kunna hjälpa. Transparens inom regeringen är också avgörande. Människor behöver se ansvarsskyldighet. Absolut. När ledare agerar med integritet inspirerar det andra. Det är en utmanande kamp, men förändring är möjlig. Ja, och varje liten ansträngning räknas. Tillsammans kan vi förespråka en bättre framtid. Ja, det börjar med medvetenhet och handling. En resa till en värld där ärlighet segrar över korruption. Lektion 11. Sport och färdigheter. Har du någonsin lagt märke till hur många aktiviteter vi kan göra i den här parken? Ja, det är underbart. Ibland ser jag folk spela baseball där borta. Jag tycker också om att spela baseball. Det är jättekul. Det låter spännande. Jag är mer bekant med tennis, om jag ska vara ärlig. Verkligen. Jag visste inte att du spelade tennis. Ja, jag är en väldigt duktig tennisspelare, om jag får säga det så. Det är imponerande. Vad tycker du mest om med spelet? Jag älskar strategin som används. Det är som en mental schackmatch. Det förstår jag. Varje drag kräver noggrant övervägande. Precis. Och det är också ett bra träningspass. Jag kan föreställa mig. Hur ofta övar du? Jag försöker spela minst 2 gånger i veckan. Det håller mig skärpt. Den hängivenheten är beundransvärd. Har du någonsin deltagit i turneringar? Jag har deltagit i några lokala turneringar. De var spännande. Jag slår vad om att de var det. Att tävla ger ett extra lager av spänning. Det gör det verkligen. Adrenalinkicken är svår att slå. Föredrar du att spela singel- eller dubbelmatcher? Jag gillar båda, men singlar ger möjlighet till mer personlig strategi.
Det är ju logiskt. Det måste kännas givande att vinna en singelmatch. Det gör det absolut. Att vinna är alltid en fantastisk känsla. Kanske borde vi spela en match någon gång. Det skulle jag gärna vilja. Var bara beredd på en utmaning. Jag ser fram emot det. Det låter jättekul. Lektion 12. Vikten av schemaläggning. Jag tror att ett schema är viktigt för att hålla sig organiserad. Du har helt rätt. Utan ett schema är det lätt att tappa tidsuppfattningen. Precis. Jag känner mig ofta överväldigad utan en tydlig plan. Det kan vara kaotiskt. Ett bra schema hjälper till att prioritera uppgifter. Har du någonsin provat att använda en planerare? Det har jag. Det gör en sådan skillnad när jag hanterar mina dagliga aktiviteter. Jag håller med. Jag tycker det är tillfredsställande att bocka av slutförda uppgifter. Det finns något givande med att se framsteg visuellt. Vad brukar du inkludera i ditt schema? Jag inkluderar deadlines, möten och till och med pauser för avkoppling. Det är en jättebra idé. Pauser är avgörande för att bibehålla fokus. Det är de verkligen. En snabb promenad kan pigga upp sinnet. Jag glömmer ofta att schemalägga pauser. Det leder till utbrändhet. Det är lätt att göra. Vi måste komma ihåg att ta hand om oss själva. Tycker du att digitala verktyg är bättre än pappersplanerare? Båda har sina fördelar. Digitala verktyg är praktiska, men jag älskar att skriva ner saker. Jag förstår det. Det finns en viss charm med penna och papper. Ja. Det känns mer personligt och engagerande. Hur håller du motivationen uppe att följa ditt schema? Jag påminner mig själv om mina mål. Det håller mig fokuserad och driven. Det är en smart strategi. Att visualisera framgång kan vara kraftfullt. Ja, verkligen. Ett tydligt schema kan förvandla kaos till harmoni. Här är för bättre planering och att uppnå våra mål tillsammans. Lektion 13. Modetips. Jag tror att en jeansjacka skulle vara ett utmärkt tillskott till vilken garderob som helst. Jag håller med. Denim är så mångsidigt och tidlöst. Den kan kläs upp eller ner, beroende på tillfället. Precis. Och det passar bra till nästan vad som helst. Har du funderat på en skinnjacka också? En skinnjacka är ett utmärkt val. Det ger en tough touch. Sant. Det kan genast lyfta en enkel outfit. Jag älskar hur båda jackorna kan skapa olika vibbar. Absolut. Har du funderat på accessoarer som kompletterar dem? Ja. Statement-halsband kan ge en touch av personlighet. Det är en fantastisk idé. Ett djärvt halsband kan förvandla en look. Jag bar en gång ett tjockt halsband med en enfärgad skjorta, och det var en succé.
Accessoarer kan verkligen göra eller förstöra en outfit. Jag håller helt med. De ger utrymme för personligt uttryck. Vilken typ av statement-halsband föredrar du? Jag älskar färgglada sådana. De ger liv åt vilken outfit som helst. Det är ett utmärkt val. Färg kan verkligen lysa upp en look. Hur är det med dig? Har du någon favoritaccessoar? Jag tycker om att bära klockor. De är både funktionella och snygga. Klockor är tidlösa. De kan vara en riktig samtalsämne. Precis. Moden handlar om att uttrycka sig själv. Och att mixa och matcha plagg kan leda till unika stilar. Det är fascinerande hur moden utvecklas men ändå förblir personligt. Ja. Varje individ tillför sin egen känsla till trender. Här är det dags att hitta de perfekta jeans och skinnjackorna. Lektion 14. Planering för framtiden. Det verkar som att samma år har medfört många förändringar för alla, eller hur? Ja, verkligen. Jag har funderat över mina nästa steg och vad jag vill uppnå. Det låter spännande. Vad har du funderat på? Jag funderar på att vidareutbilda mig. Kanske ta en masterexamen. Det är en utmärkt idé. Utbildning kan öppna många dörrar. Jag tror det. Jag vill förbättra mina färdigheter och kunskaper. Vilket område är du intresserad av att studera? Jag funderar på miljövetenskap. Det är en angelägen fråga idag. Det är ett ädelt val. Världen behöver fler miljöförespråkare. Tack. Jag brinner för att göra skillnad. Har du kollat på specifika programmen? Jag har undersökt några universitet. Vissa har utmärkt rykte. Det är en bra början. Har du funderat på hur du ska balansera studier och arbete? Jag planerar att arbeta deltid samtidigt som jag studerar. Det kommer att bli en utmaning, men jag är redo. Din beslutsamhet är inspirerande. Jag beundrar ditt engagemang. Tack. Hur är det med dig? Har du funderat på dina nästa steg? Jag har funderat på att starta ett eget företag. Det låter spännande. Vilken typ av verksamhet föreställer du dig? Jag är intresserad av att öppna ett café som fokuserar på lokala råvaror. Det är en fantastisk idé. Det är viktigt att stödja lokala bönder. Jag tror det. Jag vill skapa en gemenskapsplats för alla. Jag kan redan föreställa mig atmosfären. Det låter underbart. Jag hoppas kunna förverkliga det snart. Med din passion är jag säker på att du kommer att lyckas. Tack. Vi har båda spännande resor framför oss. Lektion 15. Korruptionens inverkan. Tror du inte att korruption kan få förödande effekter på samhället? Absolut.
Om företag till exempel måste betala mutor för att få göra affärer, då är spelplanen inte lika. Precis. Det skapar en orättvis fördel för dem som är villiga att ägna sig åt oärliga metoder. Det är frustrerande. Ärliga företag har svårt att konkurrera. Ja, och det urholkar förtroendet för hela systemet. Förtroende är avgörande för en sund ekonomi. Utan det lider allt. Har du märkt hur korruption kan hämma innovation? Det har jag. När resurser omdirigeras till mutor används de inte för utveckling. Precis. Det hindrar framsteg och tillväxt inom olika sektorer. Och det kan leda till högre priser för konsumenterna också. Absolut. När företag slarvar med att spara pengar får vi alla betala priset. Det är en ond cirkel som är svår att bryta. Vad tror du man kan göra för att bekämpa detta problem? Jag anser att transparens är nyckeln. Företag bör hållas ansvariga. Det är en bra poäng. Tydliga regler kan motverka korruption. Utbildning spelar också en viktig roll. Människor måste förstå konsekvenserna av korruption. Jag håller helt med. Att främja etiskt beteende i näringslivet är viktigt. Det är en kollektiv ansträngning. Alla har en roll att spela. En här är vägen mot en framtid där integritet segrar över korruption. Lektion 16. Förbättra effektiviteten. Jag tycker att vi borde se om det finns några effektiviseringar att göra i det här projektet. Det låter rimligt. Att effektivisera våra processer skulle kunna spara oss tid. Precis. Vilka områden anser du behöver förbättras? Jag tror att kommunikationen mellan teamen skulle kunna bli mer effektiv. Det är en bra poäng. Tydlig kommunikation förhindrar missförstånd. Vi kanske skulle kunna ha regelbundna möten för att hålla alla på rätt spår. Jag gillar den idén. Regelbundna uppdateringar kan förbättra samarbetet. Dessutom skulle vi kunna använda projektledningsverktyg för att följa våra framsteg. Ja. De verktygen kan hjälpa oss att effektivt övervaka uppgifter och deadlines. Kan vi också uppmuntra teammedlemmarna att dela med sig av sina idéer till förbättringar? Absolut. Att engagera alla främjar en känsla av ansvar. Det ger oss också möjlighet att samla in olika perspektiv på projektet. Jag håller med. Olika synpunkter kan leda till innovativa lösningar. Hur är det med arbetsbelastningen? Bör vi överväga att omfördela uppgifter? Det låter klokt. Att säkerställa balans kan öka produktiviteten. Och det förebygger utbrändhet, vilket är avgörande för långsiktig framgång. Precis. Nöjda teammedlemmar är effektivare. Låt oss också fundera över deadlines. Är de realistiska? Bra poäng. Vi borde sätta upp uppnåeliga mål för att upprätthålla moralen. Kanske kan vi etablera en feedbackslinga för att regelbundet utvärdera vår effektivitet. Det är en utmärkt strategi.
Ständig förbättring är nyckeln. Här är ett mer effektivt och produktivt projekt. Ja visst. Tillsammans kan vi uppnå fantastiska resultat.